Slutsatsen är att jag helt enkelt vill tillverka ännu bättre bilar, oavsett vilket mönster de har. Tänk dig en framtid där din bil bara drivs av vatten och inte släpper ut något mer än en puff av ofarlig ånga. Låter som science fiction, eller hur? Men med skjutande bensinpriser och elbilar som fortfarande plågas av höga kostnader och långa laddningstider kan denna futuristiska vision snart bli verklighet. Ett märke satsar helt på konceptet. Det är ingen mindre än Toyota, vars vd har avslöjat sin vattenmotor och den är redo för massproduktion, redo att skaka om elbilsindustrin. Denna revolutionerande teknik byggd på elektrolysprocessen skulle i grunden kunna förändra hur vi driver våra fordon. Låt oss ta en titt på framtiden för ren mobilitet och varför vi behöver den. Problemet med dagens transportteknik, enligt Internationella Energiorganet, eller IEA, finns det över 1,4 miljarder bilar globalt, varav cirka 90% är beroende av förbränningsmotorer som förbränner fossila bränslen. Denna utbredning har en hög ekonomisk och miljömässig kostnad. En av de mest omedelbara oron för konsumenterna är det volatila bensinpriset. Bara i USA nådde bensinpriserna en topp i genomsnitt på $5,02 per gallon i juni. 2022, den högsta i landets historia. Dessa kostnader är ännu högre i regioner som beskattar bränsle hårt, såsom Europa, där priserna har nått över $7 per gallon i länder som Nederländerna. Den ekonomiska belastningen för genomsnittliga förare är betydande. En övergång till renare transporter är därför nödvändig ur ett ekonomiskt perspektiv. Dessutom har bensinförbrukning allvarliga miljökonsekvenser. Förbränning av fossila bränslen släpper ut en betydande mängd koldioxid, vilket är en viktig bidragande faktor till klimatförändringarna. I genomsnitt släpper en typisk bensindriven bil ut cirka 4,6 ton koldioxid årligen, enligt Environmental Protection Agency. Detta inkluderar inte ytterligare utsläpp från bränsleutvinning, raffinering och transport, vilket ytterligare förvärrar miljöpåverkan. Dessutom bidrar partiklar och kväveoxider från avgaser till luftföroreningar, vilket orsakar andningsproblem och miljöförstöring. Världshälsoorganisationen tillskriver cirka 4,2 miljoner förtida dödsfall varje år till luftföroreningar, varav en stor del är kopplad till fordonsutsläpp. Elbilar har framstått som ett lovande alternativ till konventionella bilar, till stor del på grund av deras potential att minska utsläppen av växthusgaser. Biltillverkare som Tesla, Nissan och BMW har varit pionjärer inom elbilsteknik och sett en ökande efterfrågan år efter år. Trots denna tillväxt står elbilar inför ihållande utmaningar som hindrar dem från att helt ersätta bensinfordon. Ett av de största hindren för en utbredd användning av elbilar är kostnaden. Även om priserna har sjunkit är de fortfarande oöverkomligt höga för många konsumenter. Genomsnittspriset för en ny elbil i USA är cirka $59,62, medan genomsnittspriset för en ny bensindriven bil är cirka $49,0, vilket gör elbilar i genomsnitt cirka $10,0 dyrare än sina bensindrivna motsvarigheter. Denna prisskillnad beror till stor del på kostnaden för litium-ionbatterier, som utgör cirka 30-40% av en elbils totala produktionskostnad. Medan företag som Tesla och General Motors har investerat kraftigt i att minska dessa kostnader är genombrott inom prisvärd batteriteknik fortfarande svåra att uppnå. Laddinfrastruktur är ett annat betydande hinder. Även om nätverken expanderar tar det fortfarande betydligt längre tid att ladda en elbil än att tanka en bensinbil. En typisk hemmaladdare tar cirka 8-12 timmar att ladda en elbil helt, medan även snabba kompressorer tar 30 minuter att nå 80% kapacitet. Denna förlängda driftstoppstid är opraktisk för många förare, särskilt de som är på långa resor eller utan tillgång till privata laddstationer. Dessutom är tillgången på laddstationer fortfarande ojämn, särskilt på landsbygden och i utvecklingsområden, vilket skapar laddningsöknar som avskräcker potentiella köpare. Även om elbilar släpper ut betydligt mindre koldioxid under drift jämfört med bensinbilar, är deras miljöavtryck långt ifrån försumbart. Litium-ionbatterier, som driver de flesta elbilar, är beroende av litium, kobolt och nickel, mineraler som ofta bryts under miljömässigt och etiskt tvivelaktiga förhållanden. Utvinning av litium från saltlakebassänger, främst i Sydamerikas litiumtriangel, som består av Argentina, Bolivia och Chile, förbrukar enorma mängder vatten.
I Chiles Salar de Atacama förbrukar litiumbrytning hela 65% av regionens vatten, vilket hotar det lokala jordbruket och ekosystemen. Dessutom har kobolt, som huvudsakligen kommer från Demokratiska republiken Kongo, väckt oro kring mänskliga rättigheter på grund av barnarbete och farliga arbetsförhållanden. Tillverkning av elbilsbatterier släpper också ut en betydande mängd koldioxid. En studie publicerad i tidskriften Nature uppskattade att produktionen av ett enda elbilsbatteri kan generera upp till 17,5 ton koldioxid, särskilt när energin som används för produktionen kommer från fossila bränslen. Det innebär att en elbil måste köras i flera år för att kompensera för de utsläpp som genereras under tillverkningen. Med tanke på de utmaningar som är förknippade med både bensin- och elfordon är det tydligt att transportsektorn behöver ett mer hållbart och praktiskt alternativ. För detta ändamål är Toyota pionjärer inom vätgasdrivna bilar som använder vatten som bränslekälla. Inte direkt, utan i den meningen att deras vätgasbränsle elektrolyseras från vatten, och när motorn är klar med sitt arbete är den enda biprodukten vattenånga. Hydrogen has a higher energy density than lithium-ion batteries, meaning it can store more energy per unit of weight. This not only extends the range of hydrogen-powered cars, but also makes them more suitable for applications where battery electric vehicles fall short, such as long-haul trucking. Additionally, Toyota's investment in reducing hydrogen production costs further enhances the economic feasibility of this technology. So, what is going to be Toyota's next move? Toyota's water-powered engine. The fundamental principle behind Toyota's water-powered engine lies in breaking down water into its elemental components, hydrogen and oxygen, and using the resulting hydrogen as a fuel. Toyota's approach to using water as fuel represents a significant departure from both conventional gasoline-powered engines and electric vehicles. Unlike gasoline engines that emit carbon dioxide and other pollutants, or electric vehicles whose batteries have a substantial carbon footprint, Toyota's water-powered technology aims for zero emissions. The of hydrogen combustion in a fuel cell is simply water vapor. Electrolysis is the key process that enables Toyota's water-powered engine to function. In basic terms, electrolysis involves passing an electric current through water, which breaks the molecular bonds between hydrogen and oxygen atoms. Toyota's innovation lies in making this process efficient enough to be practical for automotive applications. Conventional electrolysis requires significant electrical energy, which can offset the environmental benefits if sourced from non-renewable energy. To address this, Toyota is focusing on integrating renewable energy sources, such as solar or wind power, to power the electrolysis process. One promising development is the use of photovoltaic cells to generate electricity directly from sunlight, which then powers the water splitting process. This combination of solar energy and electrolysis significantly reduces the carbon footprint, creating a closed-loop system where water is both the source and the byproduct. Moreover, Toyota is exploring advanced electrolysis methods that improve efficiency, such as high-temperature electrolysis, which operates at elevated temperatures, around 200 to 1000 degrees Celsius, to lower the energy required for hydrogen production. Solid oxide electrolyzer cells are at the forefront of this technology, as they reduce the electricity needed by using heat from industrial processes or geothermal sources. Once produced, the hydrogen gas is stored in high-pressure tanks and fed into a fuel cell, where it reacts with oxygen to generate electricity. Den producerade elektriciteten driver elmotorn som driver bilen. Eftersom den enda utsläppen från denna reaktion är ren vattenånga klassificeras vätgasdrivna bränslecellsfordon som utsläppsfria fordon. Toyotas flaggskeppsbil, Mirai, är ett exempel på den praktiska tillämpningen av denna teknik. Den senaste versionen av bilen har ett högtryckssystem för vätgaslagring som rymmer cirka 5,6 kg vätgas, vilket möjliggör en räckvidd på cirka 647 km på en enda tank. Bilens bränslecellsstack levererar en maximal effekt på 134 kW eller 182 hästkrafter och ett vridmoment på 300 Nm. Tankningsprocessen är jämförbar med att fylla en bensintank och tar bara 3-5 minuter på en vätgasstation. Förutom miljöfördelar erbjuder vätgasdrivna motorer en räckviddsfördel jämfört med batteridrivna elbilar, medan de flesta elbilar kämpar för att överstiga 480 km på en enda laddning
kan vätgasdrivna bilar som Mirai bekvämt uppnå 640 km, vilket gör dem praktiska för långa resor. Dessutom eliminerar de korta tankningstiderna den räckviddsoro som ofta är förknippad med elbilar. Kostnadseffektivitet är en annan lovande aspekt. Även om nuvarande vätgasproduktion kan vara dyr, med ett genomsnitt på cirka $13 per kilogram i USA, arbetar Toyota aktivt med att minska kostnaderna genom metoder som att använda billigare katalysatorer i elektrolys och investera i anläggningar för grön vätgasproduktion. I takt med att skalfördelarna förbättras och fler förnybara elektrolysörer byggs förväntas kostnaden per kilogram minska avsevärt. Toyota siktar på att nå kostnadsparitet med bensin i mitten av 2030-talet. Produktion och lagring av vätgas har traditionellt sett inneburit utmaningar, men Toyotas strategi syftar till båda. Istället för att förlita sig på vätgas från fossila bränslen ligger fokus på att använda elektrolys driven av förnybar energi. Innovationer som protonväxlingsmembranelektrolysörer och alkaliska elektrolysörer gör vätgasproduktionen mer effektiv och skalbar. Dessutom utforskar Toyota potentialen att använda ammoniak som vätgasbärare eftersom den lätt kan kondenseras och transporteras. När vätgasen väl har producerats lagras den i lätta, kolfiberförstärkta tankar vid tryck på cirka 700 bar eller 10 pund per kvadrattum. Toyotas avancerade tankdesign förbättrar inte bara säkerheten utan ökar även lagringskapaciteten, vilket minskar behovet av frekvent tankning. Dessutom samarbetar företaget med utvecklare av vätgasinfrastruktur för att utöka nätverket av tankstationer, särskilt i regioner som Kalifornien och Europa, där vätgasanvändningen accelererar. Tja, allt låter bra på pappret, men vad kan vi förvänta oss i praktiken? Toyotas meritlista och innovationer. För ett decennium sedan satte Toyota ett betydande avtryck i bilvärlden med introduktionen av Mirai, deras första kommersiellt tillgängliga vätgasdrivna fordon. Mirai, uppkallad efter det japanska ordet för framtid, är en manifestation av Toyotas engagemang för att utforska hållbara mobilitetslösningar. Som ett av de tidigaste massproducerade vätgasfordonen har Mirai legat i framkant inom vätgasteknik. Första generationens Mirai hade en polymer-elektrolytbaserad bränslecellsstack som genererade elektricitet genom att kombinera väte från bilens högtryckstankar med syre från luften. Systemet producerade en maximal effekt på 114 kilowatt, eller 153 hästkrafter, och ett vridmoment på 335 newtonmeter, vilket gav sedan en räckvidd på cirka 502 kilometer på en full tank. Tankning tog bara 3-5 minuter, jämförbart med konventionella bensinbilar. Men viktigast av allt var att det enda utsläppet som producerades var vattenånga. Toyotas engagemang för att fullända vätgastekniken var tydligt i andra generationens Mirai, som släpptes 2020. Denna version hade en kraftfullare bränslecellsstack med en maximal effekt på 134 kilowatt eller 182 hästkrafter och en förfinad effektregleringsenhet som ökade bilens räckvidd till 647 kilometer på en enda tank. Genom att förbättra effektiviteten i vätgaslagring kunde Toyota utrusta 3 tankar med en sammanlagd kapacitet på 5,6 kilogram, vilket ökade räckvidden med nästan 30% jämfört med sin föregångare. Nya Mirai introducerade också bakhjulsdrift, vilket gav den en mer dynamisk och engagerande körupplevelse, samtidigt som den bibehöll nollutsläpp. Försäljningen av Mirai har visat en stadig tillväxt, med över 12 sålda enheter globalt fram till 2024, trots utmaningar relaterade till vätgasinfrastrukturen. Modellens popularitet är särskilt anmärkningsvärd i Japan, USA och Europa, där regeringar aktivt har stöttat vätgasteknik. I takt med att vätgastankstationer expanderar, särskilt i regioner som Kalifornien, Tyskland och Japan, fortsätter Toyota att driva på för ett bredare införande av Mirai och dess liknande modeller. Även om Mirais framgångar har bevisat vätgasens lönsamhet som fordonsbränsle har Toyota inte slutat förnya sig. Till att börja med använder de protonväxlingsmembranteknik, vilket minskar det elektriska motståndet och förbättrar omvandlingshastigheten, vilket gör att företaget kan uppnå en elektrolyseffektivitet på cirka 80% jämfört med den konventionella hastigheten på cirka 60%. Denna förbättring minskar energikostnaden för att producera vätgas avsevärt.
Toyota utvecklar också aktivt soldrivna elektrolysörer, vilket möjliggör vätgasproduktion i realtid medan fordonet står stilla. Det betyder att fordonet, under optimala förhållanden, teoretiskt sett skulle kunna producera sitt eget bränsle under längre parkeringsperioder. Dessutom har det nya vätgaslagringssystemet lättare, kolförstärkta polymertankar som minskar fordonets vikt med upp till 15% jämfört med nuvarande Mirai-modeller. Toyota integrerar också avancerad vätgasförbränningskontroll för att maximera bränsleeffektiviteten. Den nya motorn har en termisk verkningsgrad på cirka 55%, vilket är betydligt högre än traditionella förbränningsmotorer som vanligtvis uppnår cirka 25-30%. Genom att använda ett insprutningssystem som exakt styr vätesyreblandningen minimerar motorn energiförlusten och maximerar effekten. Med tanke på de höga kostnaderna förknippade med bränslecellsproduktion och vätelagring har Toyota utvecklat nya tillverkningstekniker som drastiskt kommer att minska behovet av sällsynta och dyra material som platina. Användningen av nickelbaserade katalysatorer i kombination med förbättrad membranelektrodmonteringsteknik har sänkt kostnaden för bränslecellstacken med nästan 50%. Men det är inte allt. Toyotas samarbete med globala vätgasproduktionsföretag har också sänkt kostnaden för själva vätgasen. I slutet av 2024 hade den genomsnittliga kostnaden för grön vätgas producerad via förnybar energi sjunkit till cirka $6 per kilogram från $13 bara några år tidigare. Toyotas långsiktiga mål är att uppnå en produktionskostnad på $2 per kilogram, vilket skulle göra vätgas konkurrenskraftig med bensin och diesel. Säkerhet har också alltid varit en angelägenhet när det gäller vätgasfordon, med tanke på vätgasens brandfarliga natur. Toyota har gjort betydande framsteg i säkerhetsdesignen för sin vattendrivna motor för att minska dessa risker. Vätgastankarna är konstruerade för att motstå höga tryck upp till 700 bar och testas rigoröst för att motstå stötar, punkteringar och termisk stress. I den nya modellen har tankarna flerskiktsskydd, inklusive ett skal av kolfiber och ett höghållfast hartsbeklädnad som förhindrar läckage även under extrema förhållanden. Själva bränslecellen är konstruerad för att omedelbart upptäcka vätgasläckor. Ett toppmodernt gasdetekteringssystem övervakar ständigt vätgaskoncentrationen i fordonet och om en läcka upptäcks stänger systemet automatiskt av vätgasförsörjningen för att förhindra förbränning. Dessutom har Toyota införlivat ett nödventilationssystem som säkert sprider vätgas bort från fordonet vid en olycka. Framöver planerar Toyota att lansera sin senaste prototyp senast 2026 med kommersiell tillgänglighet som mål 2030. Toyota's track record of automotive innovation is characterized by a persistent pursuit of cleaner more efficient technologies. From the hybrid revolution led by the Prius to the introduction of hydrogen-powered cars like the Mirai, Toyota has consistently challenged the status quo. The development of the next-generation hydrogen engine represents the next chapter in this journey. By addressing the critical issues of fuel cost, safety, and efficiency, Toyota is paving the way for a future where cars no longer contribute to pollution. But it's not going to be simple, overcoming skepticism and previous failures. The idea of using one of the most abundant substances on Earth as a sustainable and clean fuel source sounds almost too good to be true. And historically, it has been. From fraudulent claims to misunderstood scientific principles, numerous water-powered car projects have failed, leading to widespread skepticism. For instance, back in 2008, JPX, a small Japanese company, claimed to have developed a water-powered car. The company showcased a prototype, boasting that it could run solely on water by using an innovative method to break down water into hydrogen and oxygen. The alleged technology involved a specialized catalyst and an onboard electrolysis process, which supposedly converted water into a usable fuel in real time. However, scientific scrutiny soon revealed that the claims were not substantiated by any verifiable data. Independent experts pointed out that the energy required for splitting water molecules far exceeded the output generated. Furthermore, the supposed catalyst used in the process was never disclosed, leading to suspicions. The company eventually ceased operations, and its ambitious claims faded into obscurity. An even more famous case was that of Stanley Meyer,
an American inventor who claimed to have developed a water-fueled dune buggy in the 1990 SES. Meyer asserted that his vehicle could travel across the United States on just 22 gallons of water, using a water fuel cell that allegedly broke down water into hydrogen and oxygen efficiently enough to power an internal combustion engine. His demonstrations drew significant public attention, and Meyer even secured multiple patents related to his invention. However, Meyer's claims were debunked after a lawsuit in 1996, where the court ruled that his technology was fraudulent. Expert witnesses testified that Meyer's device violated the laws of physics, particularly the principle of energy conservation. After his sudden and controversial death in 1998, conspiracy theories surfaced, but no credible evidence supporting his invention ever emerged. Toyotas vattendrivna motor skiljer sig markant från dessa misslyckade försök och kontroversiella påståenden. Till skillnad från JPX och Meyer bygger Toyotas projekt på en välförstådd process för att dela upp vatten i väte och syre, men inte inuti bilen. Endast vätet som utvinns från denna process kommer att hamna i bilens bränsletank. Ett av Toyotas patent, inlämnat 2023, beskriver en revolutionerande elektrolysenhet avsedd för fordonsindustrin. Systemet använder ett högeffektivt protonutbytesmembran som dramatiskt minskar energiförlusten under vätgasproduktion. Dessutom är Toyotas trovärdighet inom området alternativa energifordon väl etablerad. Företagets framgångsrika lansering av Prius Hybrid 1997, som blev världens mest sålda hybridbil, visar Toyotas engagemang för hållbar innovation. Därefter markerade lanseringen av den vätgasdrivna Toyota Mirai 2014 ytterligare en milstolpe som bevisade Toyotas förmåga att omsätta konceptuell teknik till pålitliga, marknadsfärdiga produkter. Toyota har också visat upp funktionella prototyper av sin revolutionerande motor på bilmässor och bjudit in experter för att utvärdera tekniken. Företaget har investerat över $13 miljarder i forskning om vätgas och alternativa bränslen sedan 2010, och deras partnerskap med globala energiföretag har stärkt den infrastruktur som behövs för ett brett införande av vätgas. Toyotas forskningsanläggningar i Japan och USA arbetar aktivt med att optimera den vattendrivna motorn med fokus på att minska storleken på elektrolysenheterna samtidigt som bränsleeffektiviteten förbättras. Den nuvarande prototypens termiska verkningsgrad, mätt till 55%, är en betydande förbättring jämfört med traditionella förbränningsmotorer som i genomsnitt ligger på cirka 30%. Toyotas försiktiga men ändå självsäkra tillvägagångssätt har hjälpt Toyota att bygga förtroende i ett område som präglas av skepticism. Vetenskapen bakom Toyotas vattenmotor. Toyota har länge legat i framkant inom fordonsinnovation, och deras banbrytande insatser inom vätgasbränsleteknik är inget undantag. I takt med att världen brottas med miljöpåverkan från fossila bränslen och elfordonsbegränsningar framstår Toyotas fokus på vattendrivna motorer som en potentiellt revolutionerande lösning. Denna innovation är förankrad i elektrolysprocessen och den praktiska tillämpningen av vätgasbränsleceller, vilket erbjuder ett rent, effektivt och hållbart alternativ till traditionella förbränningsmotorer. Kärnprocessen bakom Toyotas vattenmotor är elektrolys. Enkelt uttryckt innebär elektrolys att man använder en elektrisk ström för att dela upp vattenmolekyler i deras grundläggande komponenter, väte och syre. Denna process sker i en elektrolysör, en anordning utrustad med 2 elektroder, en negativ katod och en positiv anod. När en elektrisk ström passerar genom vatten samlas väteatomerna vid katoden och bildar vätgas, medan syreatomer samlas vid anoden och bildar syrgas. Vätgasen som produceras under denna process kan sedan lagras och senare användas som bränsle. Toyotas genombrott ligger i att göra denna process effektiv. Till skillnad från tidigare försök har Toyota avsevärt minskat energiförbrukningen under elektrolys genom att använda avancerade katalysatorer, vilket ökar både hastigheten och effektiviteten i vätgasproduktionen. När vätgasen har producerats lagras den i högtryckstankar i fordonet. Nästa steg är omvandlingen av vätgas till elektrisk energi, vilket sker i en vätgasbränslecell. I bränslecellen reagerar vätgas med syre från atmosfären och producerar elektricitet, vattenånga och värme. Den genererade elektriciteten driver bilens elmotor, medan den enda utsläppen är vattenånga, vilket gör systemet exceptionellt rent.
Toyotas vätgasbränsleceller är konstruerade för att vara både lätta och kompakta, vilket förbättrar fordonets prestanda utan att kompromissa med säkerhet eller effektivitet. En av de största utmaningarna med vätgas som bränsle har varit dess lagring och transport. Vätgas är mycket brandfarligt och kräver varsam hantering. Toyota har åtgärdat detta genom att designa högtryckstankar i flerskiktade kolfibertankar som tål stötar och förhindrar läckage. Dessa tankar är vanligtvis klassade för att hålla vätgas vid tryck på upp till 70 megapascal, vilket garanterar säker inneslutning. Dessutom har Toyotas forskning fokuserat på att minska vikten och kostnaden för dessa tankar. Deras senaste modeller har ett system med flera vätgastankar, vilket möjliggör modulär förvaring som enkelt kan anpassas till olika fordonsstorlekar, från kompaktbilar till tunga lastbilar. Utöver vanliga bilar utforskar företaget aktivt användningen av vätgasmotorer i bussar, lastbilar och till och med kraftverk. I samarbete med partners som Hino Motors har Toyota utvecklat vätgasdrivna bränslecellsbussar som för närvarande är i drift i Japan. Dessa bussar använder samma teknik som Mirai, men i större skala och ger en räckvidd på cirka 200 km eller 124 miles per tankning. Dessutom planerar Toyota att använda vätgasdrivna bränsleceller för stationär kraftproduktion. Till exempel levererade deras Moving E-Hydrogen Generator som testades vid OS i Tokyo 2020 ren energi till evenemangsanläggningar, vilket visade på vätgasens potential utöver mobilitet. Företaget har säkrat flera patent relaterade till vätgasbränslesystem, inklusive förbättrade elektrolysmetoder och hållbara vätgaslagringstankar. Dessa innovationer visar Toyotas engagemang för att utveckla vätgastekniken på ett ansvarsfullt och effektivt sätt. Trots sina lovande resultat möter vätgastekniken betydande hinder. En av de mest kritiska problemen är bristen på infrastruktur. Det finns färre än 1-0 vätgastankstationer globalt, främst koncentrerade till Japan, USA och delar av Europa. Att utöka detta nätverk är avgörande för ett brett införande av vätgasdrivna fordon. Toyota tar sig an denna utmaning genom att investera i infrastruktur för vätgasproduktion och distribution. Företaget öppnade nyligen en ny vätgasfabrik i juli 2024 med syfte att centralisera produktionen och förbättra effektiviteten i leveranskedjan. Dessutom samarbetar Toyota med CP Group i Thailand för att producera vätgas från biogas, särskilt med hjälp av kycklinggödsel och matavfall. Denna innovativa metod minskar inte bara utsläppen utan tar även itu med problemet med avfallshantering. Toyotas pågående forskning inkluderar även projektet Liquid Hydrogen, som syftar till att öka energitätheten och minska lagringsutmaningarna. Flytande vätgas lagrat vid minus 253 grader Celsius eller minus 423 grader Fahrenheit har en betydligt högre energitäthet än gasformig vätgas, vilket gör den särskilt lämplig för tunga kommersiella fordon. I samarbete med företag som Air Liquid utvecklar Toyota högflödesbränslesystem för att minska tankningstiderna för lastbilar och bussar. Dessa system är utformade för att matcha tankningshastigheten för dieselfordon, men utan några utsläpp. Denna teknik är nästa stora grej inom bilindustrin, den bredare effekten av vattendriven teknik. I takt med att Toyota tänjer på gränserna för vätgasbränsleteknik sträcker sig de potentiella tillämpningarna av vattendrivna motorer långt bortom bara bilar. Den bredare effekten av denna innovativa metod skulle kunna förändra inte bara transporter utan även globala energisystem avsevärt. Utöver fordonsapplikationer kan vätgasbränsleceller fungera som pålitliga och hållbara energikällor för stationära tillämpningar. Toyota har till exempel undersökt användningen av vätgas för att driva byggnader och datacenter. Detta koncept skulle kunna skalas upp för att driva bostadskomplex, företagskontor och kritisk infrastruktur som sjukhus och datacenter, vilket avsevärt minskar beroendet av traditionella elnät. I industriella miljöer kan vätgas också spela en omvälvande roll. Industrier som är beroende av tunga maskiner, såsom tillverkning och gruvdrift, förbrukar ofta stora mängder energi från fossila bränslen. Toyota föreställer sig att använda vätgasdrivna motorer för att minska koldioxidavtrycket i dessa sektorer. Dessutom skulle användningen av flytande väte i industriella tillämpningar kunna underlätta effektiv energilagring och ge en buffert mot elbrist.
Vätgasteknikens framväxt utgör en betydande utmaning för den nuvarande dominansen av elfordon, särskilt de från Kina och USA. För närvarande leder Kina den globala marknaden för elbilar, med företag som BYD och NIO som producerar miljontals batteridrivna bilar årligen. Samtidigt har amerikanska jättar som Tesla populariserat elbilar med lång räckvidd. Dessa elbilar är dock i hög grad beroende av litiumjonbatterier vars produktion är förenad med miljöhänsyn, inklusive litiumbrytning och batterihantering. Toyotas framgångar kan leda till ett renare, billigare och effektivare alternativ till nuvarande teknik. Med förbättringar av bränslecellers hållbarhet, vätgaslagring och elektrolyseffektivitet skulle Toyota kunna övervinna nuvarande utmaningar relaterade till vätgasproduktion och distribution. Denna innovation ligger i linje med företagets bredare vision att skapa koldioxidneutral mobilitet år 2050. Man måste fråga sig själv, kan vätgascellsfordon ersätta elbilar? Vätgascellsfordon och elbilar ses ofta som konkurrenter i kampen mot hållbara transporter. Men snarare än att den ena helt ersätter den andra är det mer troligt att dessa två tekniker kommer att samexistera och att var och en tillgodoser specifika behov och omständigheter. Elfordon är mycket effektiva för korta till medellånga pendlingar, särskilt i stads- och förortsmiljöer. De erbjuder tysta, mjuka körningar och har blivit allt mer populära tack vare utbyggnaden av laddningsinfrastruktur och förbättrade batteriräckvidder. De senaste elbilsmodellerna har nu räckvidder som överstiger 48 mil på en enda laddning, vilket gör dem lämpliga för de flesta dagliga körbehov. Däremot utmärker sig vätgascellsfordon i situationer där långa sträckor och snabb tankning är avgörande. En viktig fördel med vätgascellsfordon är deras snabba tankningstid. Vanligtvis tar det under 5 minuter, jämförbart med bensindrivna bilar, vilket gör dem särskilt attraktiva för kommersiellt bruk. Tunga tillämpningar som Nikolas vätgasdrivna lastbilar testas redan på kommersiella rutter. Elbilar är mest praktiska i tätbefolkade områden där det finns gott om laddstationer. Stadsbor med hemmaladdare eller tillgång till offentliga laddare tycker att elbilar är mycket bekväma och kostnadseffektiva. Å andra sidan skulle vätgascellsfordon kunna dominera i landsbygdsområden eller avlägsna områden där laddningsinfrastrukturen är gles, men vätgastankstationer skulle kunna placeras strategiskt längs större transportleder. Dessutom kan flyg- och marinindustrin, där batteriernas vikt och kapacitet utgör utmaningar, finna vätgasbränsle mer lämpligt. Airbus, till exempel, utforskar vätgasdrivna flygplan och Kawasaki Heavy Industries utvecklar vätgasdrivna fartyg. Både elbilar och vätgascellsfordon har sina miljöutmaningar, men de erbjuder också betydande fördelar jämfört med fossilbränslefordon. Elbilar producerar nollutsläpp under drift, men möter kritik på grund av miljökostnaderna för litiumbrytning och batterihantering. Vätgascellsfordon, å andra sidan, släpper endast ut vattenånga, men det finns ett behov av ytterligare framsteg inom vätgasproduktion för att minimera kostnaderna. Toyotas senaste framsteg inom vätgasteknik, inklusive ansträngningar att producera vätgas från biogas i Thailand, visar att hållbar vätgasproduktion är genomförbar. I takt med att infrastrukturen utvecklas och grön vätgas blir mer utbredd kommer miljöpåverkan från vätgascellsfordon att minska avsevärt. Offentlig politik bör uppmuntra båda teknikerna genom att investera i laddningsinfrastruktur för elbilar och vätgastankstationer för tunga varubilar. Japan, Sydkorea och flera europeiska länder främjar redan denna dubbla strategi. Kaliforniens policy att installera ett noll vätgasstationer senast 2030 tillsammans med sin robusta infrastruktur för elbilar exemplifierar en balanserad strategi som skulle kunna tjäna som modell för andra regioner. I detta mångfaldiga ekosystem drar konsumenterna nytta av valmöjligheterna genom att välja den teknik som bäst passar deras livsstil, plats och användningsmönster. Biltillverkare kan fokusera på hybridstrategier, vilket ses hos Toyota och Hyundai, som investerar i både elbils- och vätgasteknik. Toyotas ihållande fokus på vätgasteknik tyder på att företaget förbereder sig för en tid där fossila bränslen fasas ut och batteriberoendet minimeras. I takt med att fler biltillverkare intresserar sig för vätgasdrift kommer konkurrensen mellan vätgas- och elfordon sannolikt att intensifieras, vilket leder till snabba tekniska framsteg och lägre kostnader. Vi bevittnar historia i vardande.
Nåväl, det var allt för nu. Tack för att du tittade. Gillade du den här videon? Om du gjorde det, gilla den gärna, lämna en kommentar och tryck på prenumerera-knappen så att du inte missar våra nya uppladdningar. Missa inte heller den här videon du ser på din skärm just nu, den är verkligen otrolig.